Men när jag signade så var vi och käkade här på det här Ghosty. Så att det vet jag är ganska bra. Annars är ju favorithaket hemma hos Edvardsen. Det är bra mat där då. Alltså det var 92 år sedan Go Ahead vann någonting senast. Det är första gången majoriteten av generationerna får uppleva detta ju. Så att det är ju helt fantastiskt. Jag kände det nästan direkt när jag kom hit. Det fanns bara någonting i gruppen att det känns som att vi kommer vinna liksom. Att en sån klubb med den budgeten kan lösa ett cupguld är ju helt otroligt. 3-4 år sedan så åkte man ju ur Superettan och tog en klubb i konkurs liksom. Och så nu sitter man här. Chanserna för att du sticker till sommar? Ja, men jag skulle säga kanske 60-40. $100 000 invånare i stan och förmodligen lika många cyklar. 10 000 åskådare på arenan och en ny stolthet kring klubben. 2 svenskar har just varit med och skrivit historia mitt i Holland. Go Ahead Eagles har vunnit ett cupguld. Viktor Edvardsen har skjutit klubben dit och firat en aning yvigt. Oskar Pettersson har nyss kommit hit och startat ett utlandsäventyr i en klubb som nu lyfter mot matcher på en ny nivå. Om en ny fotbollsvardag, nästa steg och drömmarna i karriären, om blåvitt, blågult och besiktas. Lägg ett befogat moraltest till det, så möter ni här 2 proffs som nyligen har funnit varandra och blivit både lagkompisar och bästa kompisar. Möt duon i Deventer. Ja, okej. En ledig dag i Deventer. Jag har hört att ni brukar gå på spa och inte vilket spa som helst. Vad klurigt det blev direkt. Ja. Nej, men det är ju en av våra sponsorer. Ungefär en kvart från stan här. Ett nakenspa. Som är, ja, det är men ganska populärt i Holland. För oss nu väldigt bekant, så att inga problem alls efter 2 år här för mig då. Nej, men efter någon månad bara då? Första gången var det rejäl chock. Men sen tycker jag, alltså redan runda 2 och 3 började vara ganska lugnt. Och nu är det ju helt normalt. Och sen Viktor vill gärna få det som att det är jag som alltid vill dit, men jag skulle säga att det är en riktig 50-50 på den. Så att han vill alltid skjuta över sig allt ansvar, så att det är jag som får all skit på anläggningen. Men det finns 2 bovar i det här. Men om man inte känner sig bekväm då? Måste man? Det finns ju varannan tisdag är det med badkläder. Ja. Men det är absolut inget måste, det är att det finns en möjlighet om man vill. Ja, för sin återhämtning. Ja. Vad är grejen med att inte ha några kläder? Nej, jag vet inte. Jag skulle säga personligen att det är renare kanske. Ja, det är bättre hygien. Berätta om fotbollslivet i Deventer med Go Ahead Eagles, framförallt efter cupguldet. Nej, helt fantastiskt. Alltså det var 92 år sedan Go Ahead vann någonting senast. Så att det är första gången egentligen majoriteten av generationerna får uppleva detta ju. Så att det är ju helt fantastiskt, och om att en sån klubb med den budgeten kan lösa ett cupguld är ju helt otroligt. Jag kände det nästan direkt när jag kom hit att vi 2019 med Djurgården, då fanns det någonting med, det går inte att sätta ord på vad det är i liksom omklädningsrummet eller vad det är, men det är bara en känsla att vi kommer vinna liksom. Så kom den här känslan igen att vi kommer vinna det här. Det spelar ingen roll hur det ser ut, eller om det är med 3-0 eller om det är som nu i 97. Men det fanns bara någonting i gruppen att det känns som att vi kommer vinna det här. Vad tyckte du om flaggan och hunden och kopplet?
Ja, alltså det är kul, det är det ju. Sen är det ingenting jag hade gjort. Vi är ju kanske lite olika i just det sättet. Jag visste ju att det skulle bli någonting redan från början. Så det var därför du gjorde det? Nej, men om man kollar på han Dumfries gjorde det i Inter mot Enzo Fernandes i Milan. Han fick en böter. Så jag tänkte ju att jag får brösta en böter i så fall om det blir någonting. För det var en rolig grej. Jag såg det som en rolig symbolgrej. Det var inget mot honom personligen. Sen har han ju fått utstå massa hat och hela den biten som absolut inte är okej innan också. Och då tog jag mitt ansvar. Jag skrev till honom personligen att jag menar absolut ingenting personligt mot dig vid sidan av. Det du gör på planen får stå för dig. Sidan av har jag inga problem med det överhuvudtaget. Och det var någonstans min räddning i det här caset. Att jag tog mitt ansvar och bad om ursäkt innan vi fick papperna från holländska förbundet då. Så att ja, jag fick en spark i röven av våran vd och en varning. Så att ja. Det var det värt. Ja, det var värt det. Jag visste. Ja, efter allt det där då, efter flagga, hund, koppel, ja, ni fattar. Ett fotbollsmoraltest. Rött och grönt kort. 11 frågor att parera. Är ni redo? Vi är redo. Det är helt okej att ta ett gult kort medvetet, bli avstängd så att man inte missar bästa kompisens bröllop. Får vi hålla koll på. Jag dömer inte, ni svarar. Här är jag i straffområdet och får en fot mot mitt ben. Det kanske är rätt att lägga sig bara. Du är ingen filmare. Nej. Alltså förra veckan mot Almere så körde du lilla den. Nej, jag filmade inte. Gjorde du visst? Jag filmade inte. Han var klockren på min... Jag fick till och med märke på benet. Ja, den kan du klippa in det klippet. Ja. Skulle jag börja filma som ändå är så här... Så börja filma, då hade det sett jättelöjligt ut. Värsta konkurrenten med plats i laget får en känning och det känns inte helt fel. Såklart. Hur det nu gick till. Blåvitt på andra sidan Gamla Ullevi. Du avgör och jublar mot IFK-klacken. Du jublar inte. Jag tror inte heller det. Okej, det var 4. Vi återkommer. IFK har ni gemensamt. Du, Viktor, vill spela där. Oskar, du drog därifrån. Vad hände där egentligen? Det var, i liksom januari? det var inte från min sida att jag ville lämna på något sätt. Och det var inte från Blåvitts sida att de ville att jag skulle lämna. Utan vi båda tänkte att det är en ny säsong. Kanske inte var en superbra första säsong, men det fanns fortfarande bra grejer i den. Och sagt, ingen hade någon plan på att vi skulle gå skilda vägar. Men sen så när vi var på träningsläger så dök det här bara upp. Jag hade haft kontakt med Go Ahead året innan också. Och suttit på möten och så, men var det Blåvitt då. Och sen så kom det väldigt, väldigt fort. Jag var inställd på att köra på och det var de också. Och sen så dök det upp en möjlighet som blev bra för mig och för klubben. Så att det bara blev så. Det var inget planerat alls. Kan du tänka dig att man sticker från Blåvitt, Viktor? Som att du inte har gjort det, eller? Ja, som jag tycker. Skillnaden var att jag inte fick ett A-lagskontrakt. Jag räknade inte in. Nej, jag kanske förtjänade. Men Gjorde du det? det tycker jag. Du har en kille som är uppvuxen med Blåvitt som startade akademin när man var 4 år. Har gjort mål i alla åldrar. Vunnit skytteligor. U17, U19. Vart och nosat U21 på skytteligan. Gjort det bra där. Fick ett inhopp, Sarpsborg hemma på Hjällbovallen i en träningsmatch. Sen var det tack och godnatt för min resa där. Som var såklart väldigt surt med tanke på att man var en stor supporter också. Men man har fått slicka såren och sen så har man fått en ny vändning i det. Kommer du dit en gång? Är det efter det här kontraktet eller efter Besiktas? Vi får se vad som händer. Inte solfärdig? Jag vet att det finns en diskussion, finns det.
Men om det blir där eller någon annanstans eller kvar här, det får tiden utvisa. Men jag tycker jag är i min livsform. Spelar jättebra fotboll just nu, så att jag känner inte att allsvenskan lockar för tillfället. Chanserna för att du sticker till sommaren? Ja, men jag skulle säga kanske 60-40. Att du sticker? Ja. Fotbollsmoralen då? Du har blivit målvakt, fått hoppa in, det är slutminuter, pressat läge, fejkar skada, sätter den ner, eller? Frispark, domaren tittar åt ett annat håll. Flyttar bollen en meter, eller? Oj, den gick snabbt. Inför nästa cupfinal, ni vet vilket hotell motståndarna har, och några egna fans med fyrverkerier undrar var. Meddelar ni? Jaha. Inte du, Oskar, men Viktor, du kör Pontus Jansson-spåret. Ja, 100%. Fullstream för att kunna se Allsvenskan eller något. Är det okej? Kanske verkligheten är bra. Nej. Det är det som är problemet, att det har aldrig behövts. Men jag har ju folk i min närhet som har det. Så att... Det var grönt. Det är moralträsket vi befinner oss i. Det är mycket grönt här alltså. Det där nya kontraktet som ligger på bordet. 1 mål till så kan jag nog signa drömmen. Skjuta eller passa? Det är inte beror på läget eller så. Du passar och du skjuter. Okay. Till sist då, den där journalisten har ju fasen ingen koll alls. Jag trycker bort den. Okej. Ja, tack. Moraltest över. Det blir tog. Jag hoppas det går grönt. Ja. När är er respektive karriär riktigt lyckad? Vad ska hända? Jag vill bara se hur långt jag kan ta mig, och sen när man kanske har tagit sig till en storklubb i det landet man kanske går till eller stannar i, är ju en stor vad ska man säga? Ja, men pusselbit i spelet i så fall. Du är ju några år yngre. Man blir ju lätt girig när man spelar fotboll också. Efter ett bra år tänker man att man ska där direkt. Det var ju 3-4 år sedan så åkte man ju ur Superettan och tog en klubb i konkurs liksom. Och så nu sitter man här, så att det går ju jävligt snabbt. Sist, drömmen om Europaspelet, hur ser den ut? Det är rakt in i Europa League. Jag tror man spelar så bra matcher som möjligt. Tror jag. Spelar på... Tur med lottningen, det är stora lag eller? Jag spelar hellre mot stora och bra lag, skulle jag säga. Nej, jag håller med. Jag kan bara säga, nu har jag varit här i 2 år. Jag har mött de bästa lagen här hemma många gånger. Så att, och hemma här kan vi slå vilka som helst. Jag hoppas att vi får bra lottning. Goda matcher här. En torsdag klockan 9. Lamporna lyser mörkt runt hösten här. Så att, ja, det är för oss en dröm såklart, men också för hela staden. Kommer ju vara helt magiskt. Den svenska duon i Deventer. Ja, vi släpper dem där. Tillsammans har de med sin fotboll lyft en klubb och gett tillvaron en ny tilltro. Det där livet för folket i en stad mitt i Holland. 100 000 invånare och förmodligen lika många cyklar.